full. Ja, ja, jag har inte klar än. Nej. What? What the? Back in business. What the? Oh, the devil. Nej, vi kan klara fotboll på 10. Ja. Tio. Och sen, vad händer då? Ja, det var 10 då. Ja. Vänta, jag ska bara se om det blir. Okej, jag ska inte försöka det.